Söndagen som kommer är en dag där kärleken verkligen står i fokus. Dels är det Alla hjärtans dag och så är det dessutom fastlagssöndagen där temat är kärlekens väg. Och jag hoppas att ingen tar illa upp nu, men Alla hjärtans dag är verkligen inte min favoritdag på året. Jag gillar verkligen inte geléhjärtan. Jag är inte så förtjust i röda rosor eller nallebjörnar heller. För mig är kärlek något helt annat och mycket djupare än den där lite ytliga förälskelsekärleken som jag tror att vi så lätt associerar valentindagen med. Därmed inte sagt att jag tycker att det är fel att tycka om Alla hjärtans dag. Om du gör det så kör på för all del. Kärlek kan ju till sitt väsen liksom aldrig vara fel och vi behöver kärlek, mer kärlek i världen, eller hur? Temat kärlekens väg däremot, det gillar jag skarpt. På tröskeln till fastetiden så är det ju verkligen ett perfekt ämne att fundera lite kring. Så vad är kärlek egentligen? Vad menar vi när vi talar om kärlek och att älska? I Bibeln står det massor om kärlek. Men vad betyder det egentligen? Vi tar och tittar lite på det tycker jag. Häng med om du vill. I den grekiska filosofin som har haft stor inverkan på det västerländska samhället och på Bibeln också för den delen så finns det framförallt tre ord för att beskriva kärleken. Det är eros, agape och philia. Eros, det är den romantiska och lidelsefulla kärleken, den sexuella kärleken. Från eros så har vi ord som exempelvis ordet erotik. Sen har vi philia som står för syskonkärlek utan erotisk eller sexuell underton. Philia beskriver exempelvis kärlek till släktingar eller vänner. Och från ordet philia så har vi till exempel ordet filosofi som betyder kärlek till vishet eller anglofili som betyder stort intresse för allt som har med Storbritannien eller den engelska kulturen att göra. Och så har vi också agape. Agape är den förutsättningslösa kärleken. Kärleken som är självutgivande och som uttrycks i handling. Så eros, philia och agape. Det var den grekiska filosofin. Så hur är det med Bibeln då? Nya testamentet är ju skrivet på grekiska. Och i Nya testamentet är det agape som används mest för att beskriva kärleken. Agape står för hur Gud älskar oss. Och hur vi bör älska Gud och varandra. En liten parentes bara. När jag förberedde den här filmen så tog jag för givet att det är eroskärleken som beskrivs i Bibelns bok Höga visan. Höga visan är ju skriven på hebreiska, men det finns förstås också översatt till grekiska. Och det ord för kärlek som man valt att använda där är inte eros som jag trodde, utan agape. Varje översättning är ju också en slags tolkning och här har man valt att använda ett icke-erotiskt ord för kärleken i Höga visan och det tycker jag är så himla spännande. Nu är jag inte särskilt språkkunnig men när jag läser Höga visan så tycker jag nog att den känns väldans eros-inspirerad. För mig är det absolut en bok om eros mer än agape. Vad tycker du? Det kan vara en spännande ingång att läsa och tolka just den här bibelboken, att leta efter eros och agape i texten. Men åter till Nya testamentet där vi får möta Jesus och där Jesus säger ganska mycket om kärleken. Älska era fiender, älska din nästa som dig själv, ett nytt bud ger jag er att ni ska älska varandra och så vidare. Kärlek är ju så himla svårt. Kan vi verkligen välja vilka vi älskar? Är inte det någonting som bara händer? Ja, inte om man tänker på agape-kärleken. För det handlar inte jättemycket om vad vi känner. Agape-kärleken är inte som förälskelse-kärleken. Agape är någonting som vi gör. Agape sitter inte i hjärtat utan i huvudet och i händerna. Hjärtats betydelse i Bibeln förresten är också ett väldigt, väldigt spännande ämne. Men det tar vi en annan gång. Agape är ett förhållningssätt till världen, till våra medmänniskor, till Gud och till oss själva. Är du med? Och det här är ju så vansinnigt intressant och både befriande och utmanande. För om den kärlek som Jesus talar om inte handlar om vad vi känner, då är det ju rimligen okej att alla vi möter kanske inte är människor som vi känner är toppen. Det är okej att inte känna värme för precis varenda människa. Vad skönt att inte Gud begär det av mig, för det hade jag ändå inte lyckats med.
Men samtidigt är det ju utmanande, för det betyder också att jag har en större ansvar för mitt förhållningssätt till andra. Vad jag känner, det kan vara svårt att styra över, men hur jag tänker om andra och hur jag är mot andra, det kan jag välja i mycket större utsträckning. Det kan jag öva mig i. Och kanske är det därför som temat kärlekens väg ligger just här på fastlagssöndagen. För fastan är ju framförallt en tid för att växa och mogna i agape-kärlek. Och slutligen, våra tankar, våra känslor och våra handlingar är inte separata krafter, utan de påverkar ju förstås varandra. Vad vi tänker påverkar hur vi handlar, och våra känslor påverkar våra tankar och så vidare. Och kanske kan det vara så att även om agape-kärleken inte i första hand handlar om vad vi känner, så kan vårt förhållningssätt till andra, den kärleksfulla hållning vi kan välja att ha till dem vi möter, faktiskt påverka hur vi känner. Kan det vara så? Vilken superkraft i så fall. Alltså styrketräning och runstreak och maraton och sånt i all ära, men att öva sig i kärlek, i agape, att välja ett kärleksfullt förhållningssätt till allt, till jorden, till våra medmänniskor, till Gud och till oss själva. Det är ju något som verkligen och på riktigt kan förändra världen. Kan det finnas något viktigare egentligen? Så kanske är det inte alls så som ordspråket säger, att kärleken är blind. Nej, i själva verket kanske det är så att kärleken gör oss seende.